Förre president Barack Obama höll ett tal igår där han riktade kritik mot den splittrande politik som han anser bedrivs just nu. Det här talet hölls i samband med att han stöttade en demokratisk guvernörskandidat i New Jersey. Och bland annat så kritiserade Obama Trump, men utan att nämna honom vid namn. But what we can't have is the same old politics of division that we have seen so many times before, that dates back centuries. Some of the politics we see now, we thought we put that to bed. I mean that's folks looking 50 years back. It's the 21st century, not the 19th century. Så ska vi tillbaka inrikes där vi kan berätta att hörselvården är inte bara ojämlik utan även ojämställd.